Ja, det är ju mycket hoppning. Jag har bara varit lite en gång, då var jag med. Ja. Men visst har du blivit med, du ser ju det. Ja, visst är det. För då var det ju inte så mycket. Nej. Men jag tycker då, jag kan sitta där hela dagen och bli för det. Det gör jag inte. Inte mig heller. Nej, jag tycker det är kul. Nej, det var inget som det låg i jullagret och inga annat.